Vi säger hjärtligt välkomna! I det här klippet ska vi köra en derivatskola och med mig har jag Nikos, förvaltare på Atlantfonder med inriktning på derivat. Välkommen! Tack så mycket! Så du sitter ju dagarna med näsan i börsen och framförallt då derivatmarknaden. och Jag har gjort lite utbildningsklipp tidigare kring optioner och derivat, men nu ska vi ta och kika på tre case. Yes. Som du har med mig, eller som du har med hit för hur man faktiskt praktiskt kan använda optioner i sin handel. Yes, det stämmer bra. Så att uh, först bara, det här ska bli superspännande att höra. Uh, så jag tänker att vi hoppar in i det första. Du har en defensiv, uh, ett defensivt case på ja. svenska börsen. Yes. Jag, jag har egentligen med mig um, tre case. Då. Två av casen kommer handla om nu efter vi har haft en stark börsöppning hur man skulle kunna använda sig av derivat för att Ta ner sin risk på nedsidan, men ändå behålla sin exponering mot börsen på uppsidan. Aha. Och sen så har jag även med mig en liten krydda. i ett aktiecase aktie kan man också använda derivat. Och framförallt för att få se hur utväxlingen kan bli, hur stort det faktiskt kan ge. Yes. Uh, men om vi börjar med det defensiva caset på OMXS30. Uh, och då, då säger du så här, ah, men okay, börsen har gått upp under en längre tid. Och Man behöver inte lägga någon värdering hur vidare man tror att det ska fortsätta eller om det här det vänder. Optioner går ju att använda kompletterande. Ja. Förklara lite hur, hur man kan tänka då. Eh, menar, många, många upplever ofta att optioner kan vara lite krångligt, liksom lite struligt och man förstår inte alltid prissättningen. Eller, det här priset på skärmen, var kommer det ifrån? Och i det här fallet så vill jag att man, nästan, man, man kan nästan tänka på det här som du förstår kanske att hur If har räknat fram priset på sin hemförsäkring. Men du köper den ändå, för du vill försäkra dig. Och i just det här fallet nu då så försäkrar vi vår aktieportfölj. Det är det vi ska göra. Ja. Och... Det är en bra jämförelse. Snyggt. Ja. Så att om vi sitter med våra aktier och vi ja. vill ju äga dem på lång sikt men börsen kanske viker härifrån. Hur skulle man då kunna skydda sig? Yes. Så I det här fallet då nu, så säger vi att vi har haft en aktieportfölj. Och i det här fallet, så är jag bara för att liksom konkretisera siffrorna mm. utgått från en portfölj på ungefär en miljon kronor. Ja. Eh, och det vi, ja, vi, vi gör här då, det är att vi köper en put, mm. alltså rätten att eh, sälja våra aktier från en viss nivå då, på index på omxs index från 1600 nivån. Just det. Och Den kostar ungefär eh, 60 kronor idag i optionspremien. Eh, och för att försäkra en portfölj på en miljon kronor behöver man idag köpa sex stycken sådana här. Just det. Och det finns ju en multiplikator, så det blir egentligen 600 underliggande alltså gånger indexnivån och då landar man på en miljon kronor. Så då har man försäkrat en miljon kronor från den här nivån ja. på index. Och, och just varför det är 6 är ju för att indexet står i 1600. Ett kontrakt är värt ungefär 160 yes. och tar man det gånger 6 så har vi typ en miljon. Exakt. Ja, ja men det är bra. Ja. Och då har de här, priset av de här 60 kronorna, om vi räknar ut idag gånger mm. sex, mm. Det blir... Eh, 36 000 kronor Just det. som vi kommer då betala för att köpa de här sex stycken kontrakten. Ja. Ehm, och det motsvarar 3,6 procent av vår avkastning. Ja. Och I och med att börsen i år, OMXS30, är upp nästan 24 procent med utdelningar. Ja. Så Det vi säger är att vi är beredda att offra 3,6 procent för att köpa det här skyddet. Mm. Så Oavsett vad som händer sen om börsen går upp, då kommer vi ju, om börsen skulle gå upp 20% till, då kommer vi fortsätta tjäna de 20% fast minus 3,6% som vi köpte det här skyddet för att vara försäkrade fram till december, då, slutet på det här året. Men det som är då det fina med det här, det är ju självklart om börsen skulle vända söderut Just det. och du har försäkrat din portfölj. För då har du, då har du ju, från där index står idag ner till 1600 är det ju några procent mm. och sen har du betalat 3,6%. Din maximala förlust som du kan göra på din aktieportfölj härifrån nu, det blir ju 6,7%. 3,1% som är nedgången som du har kvar då från indexnivån 1600 plus 3,6% som du har betalat i premie. Men skulle börsen gå ner 50% så förlorar du inte mer än så. Right. Vilket betyder att ungefär 24% upp nu då, inklusive utdelningar, minus 6,7%. Du, du är garanterad att sluta året på plus 18%. Ja. Så... Och Det är ett ganska snyggt sätt att försöka låsa in sina vinster. Ja. Man har ju offrat någon, eller ungefär 3,3 procent. 3,6. Men riskerar att göra en förlust i den här affären då på 6,7. Eh, ja, totalt sett. Då. På att ha dina aktier kvar plus derivatet. Så. Exakt. Men... I praktiken, det som skulle ske om börsen går söderut är ju att portföljen faller men de här optionerna kommer att väga upp den avkastningen. Precis. Vilket gör ju att du vet att du har skyddat dig. Yes. Och uppsidan är ju egentligen ja, det, det som det stiger härifrån. Det ja. kan ju fortsätta stiga. Ja, exakt. Så går det 20 procent till, då tjänar du 20 procent minus 3,6 om du betalar. Så du kommer tjäna ungefär 17. Yes. Men det här är ett väldigt handfast och realistiskt sätt att betrakta optioner. Det blir som ett komplement till min portfölj. Just om man nu då har en defensiv, defensiv eh, syn på det. Om man har en offensiv istället då? Ja. Den här är ju egentligen både offensiv och defensiv kan man säga. Ja. Ehm, för det här är ju ett fall där du egentligen säljer av alla dina aktier idag. Mm. Ehm, så du säger, Men vilken fin resa jag har haft än så länge. Nu säljer jag mina aktier. Men här så tror man att det antingen så kommer det fortsätta att gå jättebra. Det kommer fortsätta att bara ralla på. Mm. Eller så kommer, kommer det här ta slut och så kommer det vika, vika ner. Då är den här strategin den bästa. Ah. Så och ja, då, då kanske man säger så här. Om jag säljer mina aktier nu, jag har haft en jättebra resa. Men det är ett sådant momentum i marknaden så jag mm. tror att det finns ändå en sannolikhet att det här kan fortsätta ånga på. Ja. Så det vi gör här då, det är att vi köper KOLs istället. Vi säljer våra aktier och så köper vi KOLs. Och det här fallet så har jag tagit en juni kol 1700-striken på index. Mm. Kostar ungefär 20 kronor. Vi köper 15 stycken sådana. Mm. Så på vår portföljnivå så kommer det här bli eh, 30 000 kronor som vi har betalat i optionspremier, eller ungefär 3 av portföljen. Just det. Och Skulle börsen då gå, som vi ser här, plus 5 eller plus 10... Det är som man ser här är att du får, en, du får en superutveckling för att du har egentligen köpt fler kontrakt. så att en miljon motsvarade ungefär sex kontrakt, men här har vi köpt flera. Yes. Så här får vi även en liten hävstång med oss ja. om det verkligen skulle bli jättebra. Så om börsen skulle gå 10 då kommer vi avkasta 15. Och det är, det är ju det som är hävstångseffekten i optioner. Du betalar en liten premie men får ju ett stort värde ja. på de här kontrakten. Och det som är det fina i den här är ju att vi kan ju aldrig förlora mer än 3 för Nej. det är ju bara vad vi har. Det är det vi har lagt ut. Om nu börsen vänder neråt eller står still fram till juni, då är ju de där 30 000 borta. Ja. Men du vet att det är det du förlorar för du har ju sålt allt annat och ligger ja. likvid. Men det är ändå ett bra sätt att ha med sig. Man kan jobba både med köp och säljoptioner. Ja, det första exemplet att man köpte en säljoption och ja. i det här fallet då att man köper en köpoption. Precis. För att antingen skydda eller ha en potentiell uppsida. Yes. Och det här är ju indexbaserade, så då följer de OMXS30. Eh, och det följer svenska börsen, så om man nu har en portfölj av svenska aktier så, så kan man ju använda det här då. Då, då är det här lämpligt. Ja. Och sen avslutningsvis då, om vi tar ett enskilt aktiecase. Danske Bank har ju varit på många släppar under de senaste halvåret. Mycket penningtvätt, generellt ja. sett, nu kring bankerna. Aktien är hårt pressad. Ja. Hur, hur skulle man kunna använda optioner i det här läget då? Jag ska säga, optioner i liksom enskilda bolag är ju intressant när det finns sannolikhet för en, väldigt, en större rörelse. Ja. Det är ju inte ifall du tror att en aktie ska gå 3% upp. Då, då, då är inte optionen du vill åt. Men i det här fallet så blir det ju väldigt spännande i och med att det finns möjlighet för en större rörelse. Och Här har jag då valt att använda mig av köpoptioner. Mm. Och Det är en, en tvåstegsraket skulle man kunna kalla det. del köper en option i juni ja. på 130 nivån. Aktien står idag runt 126 tror jag. Yes. Um, så en, en kortare option i juni och sedan en längre option i december. För det vi väntar på här, det är ju att USA ska komma med sin bot. Som ingen vet hur hemskt den ska bli. Mm. Och det riktigt hemska är ju om banken blir av med sin, sin dollar clearing. Ja, så, så då, då är hon... ju nedsidan jättestor. Men här tar man ett bett på att okej, okay, de har reserverat lite pengar. Vad händer om boten blir mindre än det? Precis. Det kan finnas lite luft under vingarna. Precis. Och så som jag eller som vi har kollat på det då. då... Om man kollar bara Pricebook som man ofta använder för att värdera bankerna så handlar Danske Bank nu då med mer än 50 rabatt mot sina nordiska peers. Så det finns en uppsida på ungefär 50 om det skulle bli en lite snällare bot eller en hanterbar bot. Just det. Så då borde den här aktien kunna handla upp mot 180-200 danska kronor. Ja. Givet bara på analysen vad är pricebook mot peers? Precis. Ja, men okay. ehm, och då ska vi få en superutveckling här då i de här optionerna. Vi ser att vi om, om, om det här skulle ske imorgon, mm. om man har köpt den optionerna och vi får rätt, aktien går upp 50 Då kommer ju de här optionerna gå. den Junioptionen kommer gå eh, 1200 procent och decemberoptionen går 800 Så ja. det är ju superexplosiva saker som man kan få här. Väldigt fin avkastning, minst sagt. Och varför det blir mer i juni-optionen eh, är ju för att där har du ett lägre lösenpris. Precis. Så då blir ju hävstångseffekten ännu större. Båda kostade 5 danska kronor i premie. Ja. Uh, skillnaden är ju just löptiden. Precis, Så den ena är längre men ja. då får vi samma pris för vi har tagit den lite högre upp. Just det. Um, och varför är ju här för att det är en tvåstegsraket i form att vi vet inte när det kan ske. Precis. Men då har vi både juni eller hela vägen till året ut. Och det som är kul då när det är sådana här fall när man när man tycker att det är lite spännande med en sån här Det är att här kan vi lägga en väldigt liten del av vår portfölj och få en stor exponering mot Danske Banken då kontra att för att nå den här avkastningen och vi köper aktier. Ja. Då, du då skulle väl. vi behöva köpa ganska mycket aktier. Vi kanske ja. skulle behöva lägga 10 av vår portfölj där. Men skulle boten bli hemsk då, och de blir av med sin dollarklaring. Då kanske inte vi lägger 10 procent av vår portfölj i den här aktien. För då har du en nedsida, här, här är den nedsidan, premien. Precis. Ja. Så, så den, är ju, den är ju rolig i det fallet att får du fel så blir det inte så blodigt. Blir det bra så blir det jättebra. Ja. Och det är ju verkligen option i ett nötskal. Man betalar en liten premie eh, när man köper dem och om det nu går i rätt riktning så får man ju bra utväxling. Det man behöver ha med sig när man kollar på optioner är ju att du måste ha rätt i riktning, vilket ja. du också måste ha i aktier. Men du måste ju också ha rätt i tid här. Precis. För optionen kommer ju att förfalla och då kommer den bli värdelös. Premien Precis. kommer att förfalla också. Precis. För skulle den här aktien då stå stilla fram till december ja. så går ju de här optionerna till noll. Så ja. att här, de går ju antingen till noll eller de har ju alltid... De, faller, ja. de kommer uh, alltid förlora allt liksom, om exakt. det går fel. På slutdagen, vilket är det, och juni och december. Ja. Uh, så Det är ju risken man har med sig Precis. när man handlar med optioner. Så man ska verkligen tänka på att balansera bet-size på ett annat sätt än hur man tänker kring en aktie. Ja. ja men du, Nikos, stort tack för det. Alltid lite kul att höra med någon som sitter dagligen och förvaltar i det här. Uh, och jag hoppas att du som tittar även har fått, fått med dig lite uh, både matnyttig kunskap och kanske lite inspiration att kika på optioner och uh, se om det inte finns en möjlighet för dig att använda det i din portfölj. Jag tror att vi säger uh, tack för oss mm. och tack för att du har tittat. Och är det frågor och funderingar så skjut gärna in dem i kommentarsfältet nedan så fortsätter diskussionen där. Tack så mycket för oss! Tackar.